Då ska vi se, är Joes lösningar korrekta och motivera svaret? Då börjar vi titta på att han löser ekvationen. 3x plus 4 plus x är lika med 100. Adderar ihop de här termerna som innehåller x. Adderar 4 och det är lika med 100. Sen dividerar han vänster sida och höger sida med 4. Och det ser bra ut sådär. 4x genom 4 det blir x och 4 genom 4 det är 1 och det här är lika med 25. Det ser också bra ut. Subtraherar en på båda sidor får 24 och svaret är 24. Så det här är korrekt. Så den här ekvationen har Joe lös rätt. Då ska vi titta på förenklingen. Vi har 3x plus 4 plus x som är lika med 4x plus 4. Det här är ju rätt, det är samma som vänstersidan här. Men sen händer det någonting här, för sen har vi 4x genom 4 plus 4 genom 4. Det som händer här, det är ju att det som finns på den här sidan inte är lika mycket som det som finns på den här sidan. Så den här likheten gäller inte längre. Och därför så kommer ju det här svaret inte att vara detsamma som det där svaret. Och det ser vi ju. 4 stycken x plus 4 är ju inte detsamma som 1 stycken x plus 1. Så den här förenklingen är felaktig. Så svar. Ekvationen är korrekt. Här får man dividera båda sidor eller båda leden med 4 med 4, så där. Ekvationens lösning påverkas inte. Ej när man gör detta. Men däremot när man förenklar ett uttryck så får man inte dividera. Däremot får man inte dividera ett uttryck. När man förenklar. Då påverkas uttryckets värde.